en bil som accelererar kör under de första 5 sekunderna med hastigheten V av t. Jag skriver det. V av t är lika med 1,6 t. Då pratar vi om accelerationen här. Hastigheten menade jag. Okej. Så. Rita i ett VT-diagram den area som motsvarar sträckan som bilen kör under de första 5 sekunderna. Så vi ska använda vår miniräknare här. Exit. Så har vi 1,6 x. Nej. X. Eller t om ni vill ha den. Så har vi där. Och vi skulle rita G-sold. F6 och sen F3. Lower än 0. Och sen har vi 5. Är det upper. Och den som vi pratar om. Det ska vara 20. Okej. Bilen kör 20 meter istället. Så i A har vi gjort det redan. Det ska vara bilen kör 20, i A, och det här är B nu då, 20 meter. Fråga i B, hur långt kör bilen under de 5 första sekunderna? Och C, beskriv med en integral den sträckan som bilen kör under de 5 första sekunderna. Så har vi från 0 till 5 och sen har vi 1,6 t dt. Sen D, bestäm bilens acceleration, alltså V av V' t är lika med derivatan på den är 1,6. Och då har vi meter per sekund betyder det. Därför den här egentligen är meter per sekund. Så har vi acceleration är meter per sekund eller 1,6 meter per sekund i kvadrat. Så om jag har en hastighet så, om jag har en sträckan så, S' av den är exakt samma som V och sen acceleration, säger jag, V', det är samma sak som acceleration. Så. De förhåller sig med varandra. Så om ni har funktion som är V eller hastighet och då ni måste kunna hitta också primitiv funktion av den och det pratar vi om sträckan då. Ja, det är den som vi skulle titta. Skulle göra, som ni har sagt här i svaret i B är sträckan bara 20 meter.